Kita katin, kuli kita kata, kuli kita katin, kuli kita kata. God morgon allesammans, jag hoppas att ni mår bra idag. Det är lördag. Jag vet inte varför jag har vaknat upp på så jäkla bra humör. Eller jo, det är väl kanske förvisso för att den här videon är i samarbete med Risenta. Och det här är så kul, Anders. Mm. Risenta har precis lanserat nya müslis. Ser också att de har en liten ny logga. Den skiljer sig lite från deras tidigare. Det är 5 stycken olika müslis som jag och Anders har ätit här den senaste veckan. Och de är så goda. Den som Anders äter just nu, det är den här som heter Crispy Tranbär. Och den som jag äter, det här är min favorit, äpple och quinoa. Och de här müslisarna, alltså de är bra utav flera anledningar. Dels för att de är fullproppade med frön, nötter, frukt, bär, andra, inget tillsatt socker. För... Ingen socker på riktigt? Förlåt? Är det ingen socker på riktigt? Inget tillsatt socker. Det finns också, ta-ta-ta-ta! Mandel och hasselnöt. Och här har vi mandelaprikos. Och vet du, de här förpackningarna, de är gjorda utav 50% återvunnet pappersmassa. Ja, men gud. Mm, så man, det är såna här återförsbara förpackningar som man sen kan sortera som pappförpackning. Och här har vi den sista smaken som heter kokos hasselnöt. En av anledningarna till varför jag älskar den här müslin är för att den funkar med min mage. Och ni vet, min mage är ju ganska... Jag kommer ihåg när man var liten och åt müsli. Okej, okay. Vad menar du? Ja, det var bara havregryn och russin i. Jag tänkte bara ens russin. Jag hade russin i min. Det var bara gryn. Ja, på vår tid, då var det bara havregryn. De har det för bra, ungdomarna idag. De vet inte hur vi hade det. Ja, herregud. Jävla gnägg jag hade. Och vet ni, jag har inte ens berättat det bästa ännu. Nämligen att om ni klickar på länken under videon så bjuder Risenta på en gratis förpackning med müsli. Så det är bara att ladda ner den digitala kupongen och så kan du gå till affären och hämta en sån här förpackning. Så här ser den ut som är mandel och hasselnöt. Här har vi äpple och quinoa som man ser, det är massor med små små torkade små äppelbitar. Kokos och hasselnöt. Här har vi Anders favorit, crispy tranbär och mandelaprikos. Jag och Anders, vi går god för att den här frukosten är supergod. Den här müslin, wow wow wow. Och det känns riktigt bra att den är klimatkompenserad också. Jag var och gjorde laser i veckan, jag håller ju på att ta bort min tatuering. Hur många gånger har vi gjort laser? 4 gånger. 4 gånger, ja. Alltså den är nästan helt borta. Så det blir 50 då? Okej. Okay. Yes. Så här ser den ut nu. Det är alltså 2 dagar efter att jag gjorde min senaste laserbehandling. Och allt som allt så har jag gjort 5 behandlingar. Och ni ser, alltså det blir så, så bra. Medan jag sminkade mig så var Anders iväg och köpte en luftfuktare till mig. För att jag vaknar varje morgon och har ont i halsen och jag är torr i ögonen, så jag brukar ofta vara röd i ögonen. Jag blir livrädd varje dag att jag har corona, men det är för att nu har jag hållit på och googlat och läst här om hur luften är. Och den är torr. Men nu jäklar ska luften fuktas. Oj, ganska stor. Jag har ju den här lilla luftfuktaren sedan tidigare, men den där har bara kapacitet att fylla ett rum som är 10 kvadratmeter stort, alltså den är inte särskilt kraftfull. Och så har den ingen sån här hydrostat som jag tror att det heter. Alltså en luftfuktighetsmätare, för det ska den här ha. Här mellan de här, där ser ni att det står hygrostat. För man vill ju ställa in luftfuktigheten så att den blir så fuktig som man vill ha den. Men den här är inte tanken att jag ska ha på dygnet runt, utan bara på natten när jag sover. Tydligen ska det vara väldigt bra för håret och för huden också, så det är bra. Kom, titta! Titta! Luftfuktare! Oj! Vad cool den var! Ja! Vet ni vad? Imorgon så ska jag och Anders på vår första husvisning. Och ni vet, jag har ju redan mentalt flyttat in, jag har kärrat ner mig, alltså jag
vill så gärna flytta in där. Så håll tummarna för oss att huset är lika fint som det ser ut att vara och att vi får köpa det. Oj. Jag kan göra så att jag fortsätter den här vloggen till imorgon bitti så att jag kan berätta imorgon bitti ifall det gjorde någon skillnad, alltså ifall jag fick mindre ont i halsen eller ja. När Anders var iväg och köpte luftfuktaren till mig så var han också inne och köpte en massa runda små matlådor i glas. För att ni vet, jag tjatar ju hela tiden om Rasmus och Ronja, de äter raw food nu för tiden. Och den maten som de äter, den är fryst. Så varje dag så behöver man plocka fram den och ställa den i kylskåpet. Eller kvällen innan så ställer man den i kylskåpet så att det får tina under natten. Och sen så ger man dem. Och det vi har gjort tidigare är att vi har tinat upp maten i en sån här matlåda. Och sen när det blir dags för dem att äta så tar man maten härifrån och lägger i varsin matskål. Och sen så ger man matskålen till hundarna. Och sen behöver man diska den här och så behöver man diska båda matskålarna innan det är dags för middag. Men nu när vi har dem här så tänker jag att då kan jag ju bara tina liksom Rasmus portion här i och sen tina jag Ronjas portion här i in i kylen och sen så bara tar jag av locket och så får de äta. Alltså förstår ni, det blir ett mindre steg och det blir mindre disk. Och mycket smidigare, som ni vet imorgon så ska mamma vara hundvakt. Då kan jag skicka med dem en varsin liten matlåda. Så himla smidigt. Kom. Okej, hur ska jag nu lära er att plinga på den här? Bra! Förlåt att jag är så jobbig så jag skriker och sådär, men mina hundar lär sig fort när jag gör det har jag märkt. När jag försöker lära mina hundar någonting nytt så brukar jag köra i 5 minuters intervaller bara. Och jag vet att det låter jättekort, men jag vet, hundar, eller i alla fall Rasmus och Ronja, de har väldigt kort liksom koncentrationsspann och sen så går det alltid enklare ifall jag tränar en åt gången. Hejsan! Ja, ni är så duktiga. Wow, vilken duktiga hundar! Ser ni att vi har fått upp en spegel här i hallen nu förresten? Det blev jättebra. Nu så tänker jag åka iväg och hämta några paket för att imorgon så har postombudet stängt. Och så tänkte jag åka och handla. Jo, jag tänkte att jag ska åka och handla för att jag har på senaste tiden blivit så himla inspirerad utav de här tjejerna som har Food Pharmacy. För att de pratar mycket om att man varje vecka ska få i sig 30 olika grönsaker, frukter och bär. Och jag äter så himla ensidigt. Alltså ni vet, jag är ju verkligen en sån person som äter hamburgare varje dag i 2 veckor och sen så är jag trött på det. Och då byter jag till att äta linsgryta varje dag i 2 veckor. Och sen älskar jag chia pudding och äter det varje dag i 2 veckor till frukost, lunch, middag. Sen byter, alltså ni vet sådär, jag kommer få sjöbjugg. Alltså det var ju någonting som man pratade om förr i tiden när sjömännen de åt så ensidig kost. Det kommer jag få om inte jag skärper till mig. Så jag har nu tänkt att jag ska åka och köpa 30 stycken olika frukter, bär, grönsaker. Och så är målet att jag ska äta upp allting det under nästa vecka. Eller från och med idag kan man ju säga. Så nu är 7 dagar fram och så ska jag försöka få in i 30 stycken. Det kan vara en kul utmaning kanske för er att hoppa på. 30 grönsaker, frukter och bär. Here I come. Oj, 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 vad är det för gult jag ser här på misslehyllan? Wow, det ser bra ut, Risenta. Och herregud vad jag har mycket grönsaker nu. Nej men titta, där står Anders. Vad gör han för något? Här har vi ett berg utav grönsaker, frukt och bär som jag nu ska äta på en vecka. Men vissa grejer, typ den här papayan, kommer jag dela på. Jag kommer bara äta halva och så ska Rasmus och Ronja få äta halva. Anders kommer säkert hjälpa mig att äta upp halva den här. Så det handlar inte om att jag måste äta allt det här utan jag ska äta 30 stycken olika. Men vet ni, jag har faktiskt tänkt att jag ska slänga ihop en lunch till mig nu. Och så tänkte jag passa på att göra såna här små frysta grönsakspuré bitar till Rasmus och Ronja. Vill du provsmaka? Vad smidigt är det? Nu har jag
förberett 2 frukostar och 2 middagar till Rasmus och Ronja. Så ställer jag bara in de här och serverar imorgon. Så har jag gjort de här 2. Rasmus och Ronja äger 2/3 av vår frys. Själv har jag ätit nästan ett helt paket med Physalis och så har jag påbörjat en liten sallad här. Ni vet, det här är ju en skål för en hel familj som man ställer fram på bordet. Nej, jag gör en portion sallad. Sån här. Jag behöver mycket mat. Alltså min hand är jämt så vit, det ser ut som en sån här kycklinghand, ni vet. Nej men gud, vet ni vad som hände nu då? Jag satt där, hade precis valt sista tuggan, la bort skålen, började kolla lite grann på Instagram. Och då ser jag det perfekta bordet. Min kollega på In The Beauty tipsade nämligen om en loppis som hon gillar som ligger i Solna efter min senaste vlogg när hon såg att jag var på loppisrunda. Och så jag började följa den där loppisen på Instagram och det var ju de nu som hade lagt upp det perfekta bordet. Klockan är 4:05, de stänger 4:00, de stänger som 5 minuter. Så jag ringer till den här Örjan, eller vad han heter, som har den här loppisen och säger bara: Örjan, har du kvar det bruna klaffbordet som du la upp på Instagram? Ja, sa han. Håll det! Så nu är jag på väg ut till Solna och jag hoppas nu att det här, alltså jag frågade inte om mått, jag har inte frågat vad det kostar. Jag vet inte ifall jag kan betala via Swish eller om jag måste ha kontanter. Ni skulle ha sett, för att, alltså när jag hade lagt på där, när jag hade pratat med Örjan, jag släppte allting och bara rusade till hallen och slet ut min jacka och på min skor. Och Anders, han förstår ju inte vad som hände, för han hade suttit med AirPods i, så han bara: men herregud, vad är det som har hänt? Vad är det som har hänt? Jätteorolig. Och jag bara: Jag ska köpa ett bord, jag har inte tid att prata nu. Åh, häst! Är det så en tapna på det? Ja, det gillar jag. Jag har bordet i min bil. Alltså det var jättefint. Det här är perfekt storlek för mig och Anders. För att alla andra träbord som jag har hittat, de är så himla stora. Så 140 cm i diameter och sånt där. Och jag vill ju verkligen ha ett som har slitet, som har så här fin patina. Och det där var perfekt. Gud vad kul grejer. Här har de ett lusthus till salu. Och här var någon slags... Oj, och massa hästar. Men alltså, Överjärva heter det här. Och han sa, Örjan eller vad han nu hette, att det är som en liten gömd oas. Jo, jag tackar. Vilket jävla loppistorsk jag blir. Nu ser ni bordsskivan. Att den är lite sliten. Det är lite små färgstänk här och var. Åh, vad fint det där var. Behöver bara hitta stolar idag. Men gud vad rolig du är. Rolig? Men vart har du varit? Hos Örjan. Men jag fattar inte, hur hittade du Örjan på Instagram? Wow, alltså. Ja. Tänk dig om hästar föddes i ägg. Jag har en bra och en dålig nyhet. Den bra nyheten är att jag idag vaknade upp utan ont i halsen. Alltså vilken skillnad. Anders sa det första vi sa till varandra när vi vaknade. Båda två bara: men gud, inte en chans att det är placebo. De dåliga nyheterna är att jag kommer att dö. What? I november. Jag har så ont i magen redan nu. Jag vet inte varför jag tackade ja till det här. Jag vet inte ifall ni känner till så här TEDx Talk. Jag har fått frågan flera gånger tidigare ifall jag skulle vilja göra så här TEDx Talk, men har alltid tackat nej för att, nej men hallå, jag kan inte stå på scen och prata, och vad ska jag prata? Nej men alltså, nej, ni vet min scen, alltså jag klarar inte det där. Men förra veckan när jag hade ägglossning så hörde de av sig och frågade ifall jag skulle vilja hålla ett TEDx Talk. Jag tror jag till och med skrev jättegärna. Alltså vad har jag gjort? Jag ska alltså hålla ett TEDx Talk. Efter att jag har tackat ja så får jag reda på att jag ska hålla talet på engelska. Jag dör. Jag
dör. Nu så ska jag alldeles strax åka iväg på visning tillsammans med Anders. Anders är över hos mamma nu och lämnar hundarna. Sen så ska vi åka på visning, ska bli så himla kul. Så jag tackar för att ni hängde med i den här vloggen. Glöm nu inte att klicka på länken som är här under videon, för att då kan du få en gratis sån här müsli förpackning utav Risenta. Så det är en digital kupong som sagt här under, via länken här under videon. Tack så mycket för att ni kollade idag. Sköt om er, så ses vi på torsdag igen, tror jag. Hej då!